poco poco a poco me has querido, poco poco me has amado, al final todo ha cambiado, bonita de mi amor. Poco poco a poco me has querido, poco poco me has amado, al final todo ha cambiado, bonita de mi amor. Nunca digas que no, chulita, nunca digas que no. Son cosas del amor, chulita, cosas de corazón. Canciones guayas para cantar, canciones sayas para bailar. Djungelolja. Det är det som infödingarna använder. Och jag får allt i pannan. Vad är grejen med det? Vad står det på varningstexterna? Får inte användas i pannan. Ja, det står orsaka allvarlig ögonirritation. Så det gäller att jag inte svettas nu. Sen vill man ju ha lite... Vristerna är ju de värsta. Där får man alltid så jävla ont. Luktar det? Alltså för mig luktar det ju sommar. För det luktar ju så här häst... Häst... Luktar inte så mycket som jag hade tänkt mig. Ska du ha lite? Nej, inte just nu. Vi gör ett experiment. Ja. Jag får djungelolja. Bra. Du får inte det. Ska vi se om det är en bluff. Så... Det kommer vara otroligt vetenskapligt test. Mm. Ja, vi står vid Porjos kraftverk. Det är som en enda stor katedral. Ja, det blir någon slags, det är ju väldigt genomgående när man åker runt här i Norden att det här blir med hur råvaror hanteras och var pengarna för de råvarorna hamnar. Det här är ett av de exemplen. För var hamnar inkomsterna för vattenkraften? Där företaget bor. Ja, eller där... är skrivet. Där företagsledningen är, ja. Får ju de ut sina feta löner och där företaget har sitt huvudkontor beskattas verksamheten. Ja. Och det är ju inte i Porjus. Nej. Till exempel. Det är väl förmodligen i någon större stad. Ja. Kanske Stockholm. Ja, ska vi säga. Förmodligen. Nu ska vi vet ju inte, men nej, det är ju ett genomgående tema, ja. För all industri. Precis. I Norrland. Man hugger ner all skog, man gräver upp all malm och sen tjänar någon helt annanstans pengar och betalar skatt någon helt annanstans. Mm. Så lägger man ner busslinjer och man släcker gatlysen och sånt här. Ja, precis, för här finns ju inga pengar. De Nej, har inga precis. Pengar alls. Nej. Det är så jävla sjukt. Ja, alltså, att vi låter det här fortgå är ju absurt. Norrland är ju liksom... svensk koloni för ja, de som precis. Bor i städerna. Det är bara surut bara... mot allt. Ja, ge inget tillbaka. Ja, vi borde skämmas. Mm. Så att vi hoppas att det här kan vara en av de sakerna som uppmärksammar folk på att det är så här och att det sker en förändring. För det är ju helt oacceptabelt såklart. De här pengarna ska ju hit. Så man tänker bara att, på vägarna här uppe. Ja. Det är ju jätte dåliga vägar verkligen. Jag blir glad om vi lyckas köra och köra hem och bilen inte går sönder. Ja. Liksom. Och vägarna här uppe kräver ju naturligtvis mycket mer underhåll eftersom de utsätts för mycket mer extrema väderförhållanden. Ja. Men det har man ju inte pengar till. Nej. Så att det blir ju resultat därefter. Ja. Och det är så sjukt. Att, alltså, naturligtvis så gör ju kommunerna och landstingen här uppe sitt allra bästa med det de har. Men vad ska de göra om de inte... Om inte har några pengar, liksom. De kan ju inte köra några bussar om de inte har några pengar. Nej. De kan ju inte ha fler undersköterskor om de inte har några pengar. Det är som vi brukar säga, enkel matematik. Mm. Ja, verkligen. Kan inte vi göra en buss och tåg och allmänna kommunikationer-turné nästa år? Det hade varit trevligt. För att påvisa... Hur omöjligt det är. Ja, precis. Vi kom aldrig fram. Vi kom till Tierp, sen tog det slut. Det har varit kul. Se om man kan få med något tomt.
Ja, vi ser hur det går. Vi återkommer med den filmen. Ja, precis. Ja, då så. Nu kör vi vidare mot Gällivare. Mm. Gällivare!